Livet är orättvist och den tanken har nog också slagit vår nästa tävlande. För utan pardon så plockar Bert upp henne för att tävla för fjärde gången. Hon som precis hade hämtat andan från förra veckofinalen. Men är det någon som kan ladda om batterierna snabbt så är det vår nästa elev. Crazy for you, Ida Pilgren. I've been hiding for quite a while. I've been discussing my emotions. I'm getting tired of it now. So now I'm going with an ocean. I've been working so hard. I've been trying to forget it. Deep in my soul, there's no doubt. If we make it happen, we will never regret it. We just gotta let it all out. So fine. I love it when you thrill me. You send it shivers down my spine. My mind's about to kill me. I've been working so hard. I've been trying to forget it. I've been working so hard. I've been trying to forget it. Deep in my soul, there's no doubt. Baby, it's been so long since the last time I felt it. No doubt we're getting gonna. Baby, it's been so long since the last time I felt it. Something I can't live without. Nå sina drömmars mål så måste varje ny artist ta sig förbi en rad hinder. Och kvällens veckofinals jury är väl en liten försmak på den hårda musikbranschen som väntar där ute. Här är då falangen som bedömer talangen. På sin vanliga stol sitter Ingela Pling Forsman. Och vi har våran Micke Nystedt. Och förstås Anders Tegner. Och så har vi speciellt jättekul att du är här, Robert Wells. Tackar.
Mycket välkomna ska ni alla ihop vara, och jag förstår att ni har ett tufft jobb ikväll. Anders, du har ju sett Ida 4 gånger nu. Vad tyckte du om ikväll? Jag tycker att det är jättekul att se att lilla Ida har vuxit sig stor. På bara några veckor här på Fame Factory så har hon verkligen lärt sig någonting. Det är jätteroligt. Ikväll har hon valt en jättebra låt som passar hennes fina röst. Och jag tycker att hon utstrålar en härlig, liten flickaktig charm som är jättesvår att värja sig för. Strålar förresten. Hon strålar ju faktiskt som ett helt kärnkraftverk på scenen. Och om hon fortsätter i den här farten, då kommer hon att bli en riktig härdsmälta. Det förtjänar du verkligen. Tack. Det ser ut som du hade väldigt kul uppe på scenen. Hade du det? Ja, det hade jag. Jag hade väldigt roligt. Det är en rolig låt. Du har blivit så van så att du börjar bli ruttad nu då. Ja, kanske det. Ja. Nu ska vi faktiskt snacka med en annan kille här. Som inte är helt ovan i de här sammanhangen heller. Nej, det blir min tredje gång nu då. Känns det bra? Det känns jättebra. Jag är laddad till max. Ja, men det är bra. Det ska man vara. Ja. Hör du, din frisyr, den är lite ny, eller? Ja, de har plattat till det lite, tror jag. Ja, du ser lite tuffare ut, måste jag säga. Lite hårdare än det krullet som jag har normalt. Hör du, en bra look, är det viktigt det? Det är klart att det är viktigt. Det kan man nog behöva. Det kan man nog behöva. Hör du, det blev inte så mycket poäng sist gång. Nej, det blev en stor nolla. En stor nolla blev det. Men ikväll blir det stor slam, eller hur? Absolut. Det hade jag tänkt. Det tycker jag. Varsågod, ut med dig. Tack så bra. Nästa låt har egentligen redan spelats upp för en jury, för den skrevs som en skoluppgift i gymnasiet när producenten Torgny Söderberg gav uppgiften skriv en låt på 3 ackord, och den fick med berömd godkänt. Nalkande vår, här är Anders Nystedt. Det är då jag känner din energi. Det är så bra det allt ska vara. Jag kommer alltid minnas dig som en namn. Vintern rasar och stunden smälts. Solen glimtar bland molnen. Mössor och vantar, kängor och päls. Jag är ljums i förråden. Det är då jag tänker på våran tid. Det är då jag minns du var. Det är då jag känner din energi. Det är så bra det alltid ska vara. Jag kommer alltid att minnas dig som en nalkande vår. Jag kommer alltid att minnas dig som en nalkande vår. Vårens vindar de far och flyr, medan sipporna flockas. Heta känslor som man blir yr, de får människor att hoppas. Det är då som livet är lekande lätt. Det är tiden som alla vill ha. Är det någon som fångar en fotboll så lätt? Det är då jag minns du var. Jag kommer alltid att minnas dig som en nalkande vår. Vintern har för året gjort sitt jobb, men som alltid har den ändrats bort. Jag kommer alltid att minnas dig som en nalkande vår. Jag kommer alltid att minnas dig som en nalkande vår. Jag kommer alltid att minnas dig som en nalkande vår. Som en vår. Tack så mycket. Kvällens enda kille, Anders. Och ja, Robert, hörde du de 3 ackorden?
Ja, bra ackord. Fylldes på bra med trombon. Jag tycker att jag förstår inte riktigt vad han gör i jumbofinal. Jag tycker han ska högt upp i poängskörden. Jag tycker det var väldigt positivt. Otroligt härlig utstrålning. Stort plus till att vara en egen komposition. Går jag mycket på tre ackord. Och sen är det väl som en sån här glad yngre Lars Winnerbäck. Alltså mycket positivt och sjöng väldigt bra tycker jag. Så att det är tummen upp. Yngre Lasse Winnerbäck, det är inte dåligt hör du. Det är inte alls dåligt, det känns kanon. Är han en favorit kanske? Jag har faktiskt inte lyssnat alls på Lasse Winnerbäck. Då tycker jag att du ska göra det. Jag ska nog göra det, ja. Mm. Ja. Kändes det bra på scenen? Alldeles underbart. Mm. Det är var så mycket... jäkla kul. Ja, vad bra, du kanske vill upp igen. Absolut. Hör du, bra jobbat. Tack så bra. Stämningen på topp i Green Room. Näst ut är en tjej som har tävlat en gång förut. Då fick hon alla 12 av juryn. Vi får se. Håller formen i sig, missa inte det. Förra gången tävlade att hon såg ut som en bra blandning mellan våp och ledsen hundvalp. Och nu är hon då tillbaks här för att förföra oss ännu en gång at your side Sandra Oxenryd. Just to pull you through. Det var några veckor sedan vi såg henne tävla sist och Robert, du har aldrig suttit här och gett henne poäng i alla fall. Vad tyckte du? Först och främst måste jag säga att det känns rätt bra att sitta. Man behöver inte vara negativ. Det finns mycket positivt att säga. Jag kan dock säga att negativ, hur man kan få liknelsen våp och ledsen hundvalp, det förstår jag inte. I så fall lite lik möjligtvis
Jessica Fame, och det är bara ett plus i så fall som här tidigare. Men jag var lite orolig första halvan av låten, för då tyckte jag så här, så att jag tänkte, åh gud, det finns ju tusen tjejer som kan sjunga bra. Men sen hände någonting i höjningen. Det var precis som allting började öppna sig. Hon lyste till ögonen och fick sån power. Så att jag är bara glad att kunna återigen att kunna medla. Det är tummen upp. Fantastiskt bra. Du ska till mig, du ska till mig. Just det. Det är lätt att glömma bort. Mm. Kändes det bra själv? Ja, det kändes ganska bra. Du sa det med viss tvekan i rösten. Ja, alltså, det är svårt när man är lite nervös. Så det tar ett tag innan man kommer fram till om det gick bra eller inte. Mm. Men du ser glad ut i alla fall. Ja, det var väldigt kul. Mm.